Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt Super Mario Maker 2. Där såg du den! Den åkte över! Jag får lite kontrollen! Ja, nu har vi det på film i alla fall. Jävla grej! Ja, vi snackade i liksom förra avsnittet att min kontroll alltid klickar till vänster utan faktiskt klicka till vänster. Där gjorde den igen! Alltså det är helt sinnes. Och jag bokstavligen höll inte spåren. Och jag kan skaka den hela kontrollen. Och den glappar inte på något sätt. Jag vet inte vad det är den gör. Men om någon annan så gör den så. I alla fall race och sånt. Ja. Konstigt alltså. Det kan vara så att det är joysticken som ger en vänster input. Och de kan man kalibrera. Så du kan ju prova att göra det. Så att den adjustar dead zonen. Ja, det är fan sant. Men däremot, den borde ju gjort lite så även i matcher, tänker jag. Alltså jag borde ha märkt det i en match. Ja. Det hände två gånger bara nu i menyn liksom. Jo, och det har hänt tre gånger idag. Du drar joysticken jättelite. Alltså den vänder sig inte då. Jag måste inte liksom dra halvvägs för att gubben ska vända sig. Så du tror att ja, men det kan, ja, nu är jag fast. Det kan ju också vara så att den inte flyttar markören i menyn om man för man drar halvvägs också. Jag har inte tänkt på det faktiskt. Men ja. Okej, det är någonting uppe. Alltså ja, där måste ju finnas där ju. Jag hatar de har två block emellan alltså. Ja, fast vi är ju en halv ner med katten så det är lite bättre. Asså. Ja. Nej. Bra början. Så går det att klättra på det här eller någonting. Alltså för ja, just det, vi sa ju det också att om den här personen är här som somnat till Mario Maker avsnittet. Det var jag som vann förra avsnittet. Ja, så, ni vet. Det är kolla tillbaka på det bara. Kolla inte slut på det. Nej, exakt. Ja, och om det var så att ni somnade as tidigt förra avsnittet. Så var det förra avsnittet jag gav er en shoutout. Ni vet vilka ni är. Somnade bokstavligen så inom en minut. Och då är vi fan ganska bra alltså. Ja, exakt. Då är det fan bra. Men om det var så, ni vet vilka ni är. För det är bara en person i hela världen som har någonsin fått en shoutout. Exakt, vi kollar på dig. Det var en person i hela världen som någonsin fått en shoutout. Det blir kö? Eller nej, det finns... Blir ett försök. Eller nej, jag tänkte att jag har ett försök nu. Ja, eller jag har ett snabbt... Ja, just det. För... Ja, jag skulle ha slagit i där. Ja. Ja, nu är det kört. Ja, men det kanske går att bara springa. Eller kommer Goombas respawna? Nej, okej, det är långt. Det kommer inte gå. Nej, det går inte. Plupp. Plupp. Easy level. Sure. Om du fick testa flera gånger så kanske det hade varit ganska lätt. Men... Ja. Ja. Jag sjungde först, fan. Fast från ditt håll sjungde säger du först. Ja, antagligen. Jag minns inte. Kapono... Katapult, tror jag. Ja. Okej. Bowser dör, så vi måste döda Bowser. Så vi måste slå på den PS-switchen. Åh, jag dog nästan. Bowser måste dö. Åh, så vi dör han så här, ja. Snyggt. Åh nej, nu måste vi bokstavligen döda han med bomber. Ja, men du klarar av det jättebra. Ja, okej. Jag dog också av bomber som inte ville sluta försvinna eller som existerade för mycket. Alltså du klarar inte heller galen. Nej. Alltså det är ju vi kan ju bara spränga väggen eller? Ja, fast det är clear condition. Ja, exakt. Men man kanske kan döda den på ett annat sätt ifall man springer in. Ah, vi kan ju prova. Eller så bara dröver den här. Nej, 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 nej. Och så dog av nästa. Men han dog. Ja, så nu kan jag... Ja, man måste använda en till bomb. Okej, bra. Stala tid. Åh nej, vi har en sån här snubbe som älskar att kasta grejer. Nej, men så dog jag igen för att han kastar grejer.
Ja, jag måste bara, det är bara, ja, det är lugnt, jag har lång tid på det. Jag måste vänta på den här snubben. Ska du vänta tills han har kastat alla block till? Ja, han måste ju döda honom. Hej. Ja, han dog. Nej, det får inte vara sista. Det här får inte vara sista. Okej. Nej, jag hoppar ner till dem för någon anledning. Ja, så måste snälla säga att det är världen. Nej, för det här för skit. Okej, du får jättegärna kasta massa sådana dock. Ja, det är det jag måste göra. Nej, jag dog av tvompen antagligen som du gjorde. Nice. Fan, du. Ja, jag tror det där är sjätte, va? Eller? Jag vet inte. Varför vill inte den här tvompen... Ja! Nej, det är inte här man ska in. Åh, här är det! Let's go! Yes! Fan, varför var den så... Varför fick jag en sån lång med spikboll och allting? Jävlar, nice. Det här var bra. Nu är det lika här, alltså. Nu känner jag mitt hopp har liksom gått upp igen och du har fastnat i en pipe. Ja, exakt. Nu har det liksom gått från att liksom bara ta vanliga steg till att hoppa, liksom. Mm. Du har fått ett hopp. Exakt. Nu ska vi se om jag håller uppe hoppet. Alltså. Ja, så här, kan du hoppa och sen aldrig landa? Liksom, flyga med andra ord. Ja, det är det de vill egentligen. Man ska göra på den där hoppa fast inte landa igen. Mm. Bodiam Castle. Såg du att de tydligen... jag är inte helt säker på om det är korrekt, men att de tydligen har hittat Zodiac Killer nu. Vem han var? Det har jag inte hört om. Om då Zodiac, är det han? Ja, det är väl typ Jack the Ripper eller vad han heter. Eller nej, vänta, är Jack the Ripper en annan? Jack the Ripper är en annan, eller? Jag tänkte att de var samma, bara för att Jack the Ripper gav sig Zodiac Science. Men har de verkligen hittat Jack the Ripper? Jag tror han fortfarande var icke-löst. Alltså det finns ju så en massa potentiella snubbar, men Zodiac Killer, jag minns faktiskt inte vem jag har kommit ihåg. Men jag vet vem Jack the Ripper är. Men de kanske har hittat bevis nu till vem han var. Jag kan inte... Hur klarade du det här hoppet där uppe? Hur klarar jag någonting här är frågan. Alltså det är... Oh. Okay, det gick. Det är grejer överallt och jag tog världens risker och jag blev belönad utan att jag anledning till det. Nej, men kom du hit redan? Nu får du fan ge dig. Jag dog flera gånger, men det var, dörren var ju rätt nära. Alltså grejen är att det är alltid så här värsta långa vägen till att ta sig till platser. Okej, jag får bara damage boosta. Eller inte, för jag kunde inte komma upp. Åh, här måste man gå iväg. Åh, fan. Jävla skit. No! Alltså, jag kan inte liksom... Ja, det där kommer ju ta en stund. Ja, det öppnades en gång här, säger du. Jag dog. Dörren var hur nära som helst. Ja, exakt. Dörren var nära. Det var därför jag klarade. Oj, nu blir banan låst om man dör. Eller inte nu längre, för jag kommer slå. Åh, det var nära att du inte hann. Nej, vi måste slå. Okej. Synas det att jag kom på det. Vad, ska vi simma nu? Vad är hela filen? Klicka! Ja, men vad fan, jag vill inte släppa förbi dig! Du måste släppa förbi mig för mänsklighetens goda. Kan du sluta liksom vara mänsklighetens liksom... Jag släpper förbi dig nu, så du ska vara nöjd. Ja, synd. Simma. Nu blockerar du mig för här. Wow! Okej, släpp förbi mig här nu. Ja, fast jag fick en fjäder. Har du en fjäder? Nej, jag har inte en fjäder. Ja, det var ju synd där, för jag kan ta mig första. Fy fan. Och nu kan inte jag se spararna. Nej. Men jag måste dö för det. Ja, exakt. Men om det här håller på i, vad var det vi sa, typ en minut eller någonting, då gills regeln ändå. Vänta, vad har man bara en minut på sig? Ja, tills det är ditt sista försök bara. Uh-huh. Alltså inte att du har en minut på dig att försöka, ja. Utan att efter en minut så kommer vi stänga av även om det går tillbaks. Så. Jaha, även om du också kan köra då? Ja, jag tror vi kör en sån regel. Jaha, okej. Det, för att då har det gått så lång tid att du har fått ett så långt försök att det är typ så här knappt värt att... Ja, det är banan är körd för jag... Ja, okej. För du teleporteras längre ner.
Ja, men där är det player resetar ju dörren, lavan, men det gör det just inte online, det. Så ja, banan är helt körd. Den give up. Yep, den är omöjlig i online. Omöjlig? Synd. Va? Men det var då, jag klickade ju fan. Nej, det var jag, han, det är jag. Jaha! Jag är så van med att det är jag som ska fejla den. Alla gav upp. Varenda person gav upp. Nu blir jag lite osäker faktiskt om Zodiac Killer är samma som Jack the Ripper. Min, alltså, jag ska googla snabbt. Det tar ju typ två. Det borde ju vara olika. Varför skulle de ha så olika namn då? Ja, exakt. Zodiac Killern är, verkar vara en annan. Fast när... ja, jo, men så här, han hörde jag tal som, men vadå, har de fått tag på honom? Ja, exakt. De har inte ens uppdaterat wiki-sidan så tidigt, alltså så sent. Ja, för han är ju, hans fantombild är ju så känd. Man känner igen, ja, så mycket. Exakt. Och det är den fantombilden jag tänkte som Jack the Ripper. Jaha. Oh. Nej, det här är en så här skala bananbana. En scroller. Ja, exakt. En automatisk liksom scroll på musen. Ja. Jag dog. Nice! Så nu ligger du säkert före liksom. Då blir det, ja, exakt, då blir det exakt så jag gillar att det blir. Mm. Ja, jag tog damage i början. Det här är med att jag ska typ hoppa så här. Behöver man ta coins? Nej. Okej, jag ligger för långt fram i min scroll. Där är du, jaha. Ja, det är en snurrande sol här. Ja, jo, exakt. Varför är en snurrande sol? Den bara åker vidare och vidare. Alltså. Det är bra att den är din sida liksom. Den kommer åka rakt igenom mig nu. Ja. Ja, det var ju bra. Ja, du fan putte mig! Och jag är död på min! Vänta, är jag död? Åh, gud, du hoppade ner i mig. Så att, här är en sån. Nej, men vaff! Vad skojar. Och nu är solen alltid så här för långt fram för att den ska påverka alltså, mig. Och nu åkte du utanför banan nu, så jag har bara fri... Liksom smör och allting sånt. Liksom. Fritt smör. Ja, allting bara glider framåt utan att du behöver göra något. Åh, här är en checkpoint. Nej! Alltså, nej, men... du får ju livet handed till ju liksom. Ja, alltså... Nu hoppas jag det är asvårt. Skit med ånger så hinner du. Ja, jag tog damage, men det finns en till sån, så jag tar en till. Jag undrar om den behövs. Det är fler autoskrullers i alla fall, så... Ja, fler autoskrullers. Kom igen, dö! Nej, jag vill inte. Nej, men jag vill bara ditt bästa, dö! Och den lever fortfarande! Vilken lever? Skrullan? Den brinnande bollen som sprutar eld mot mig. Ja, jag kan se de här sluttrapporna. Checkpoint! Ja, fast jag är... Nej! Mål! Fy fan, så kommer jag dålig timing. Åh, bad. Inte bra. Bad. Inte bra. Jag tyckte att det var rätt bra faktiskt. För nu leder jag. Men nu tappar jag mitt hopp, så jag nuddar marken nu igen. Fan, du får... Förhoppningsvis så kan någonting hända så du får ett till hopp liksom. Du har ju dubbelhoppat just nu. Ja, jag är liksom flera meter upp i luften, jag har inte landat än. Ja. Hatar när man råkar inte landa. Liksom. Ja, men vem vet, hoppet kan ju knäckas när som. Liksom. De kan ju bara komma fram och ta tag i mig och bara dra ner mig till marken. Okej, jag har en känsla av att den där lila, gröna geggan kommer... Okej, den satt stilla. Wow, jag blev lurad! Jag vill inte springa åt vänster. Nej, jag vet inte. Nej, den flyttar sig åt vänster den där. Titta, det är sånt S. Ja, nu har ju du lite försprång. En liten scrollförsprång. Nej. Jag alltså, borde ha hoppat ner och tagit en power där när jag gillar att leva på den farliga sidan av. Här är checkpoint. Nice. Jag borde också ta en checkpoint här, men jag känner att du är för nära för mig.
Okej, jag fick en, inte en checkpoint, men jag fick en power. Här är en checkpoint. Fick du en power-up? Ja. Så nu kan jag bara flyga igenom allting, men jag dog ändå. För jag, jag försökte att skip hopp och då hamnade jag så här för långt fram. Och jag lyckades. Och det är checkpoint. Utan power-up helt. Jag försöker få en power-up, men det finns ingen. Så långt ögat når. Nej, jag dog igen! Det går väldigt dåligt för mig, så det har väldigt lång försprång nu. Då om kanske jag kan unna mig en power-up. Nej. Men om du inte har fått en till checkpoint kan du kanske dö. Och så blir det okej ändå. Jag har fått en till checkpoint. Jaha, oj, då ligger du före. Jag dör helt. Nej, jag dog! Ja, men jag är fortfarande vid första checkpointen och jag dog, så... Ja, okej. Du har fortfarande liksom... Nu är det du som har fått smörpaketet. Ja, men dörren är precis i början, så... Jag kommer behöva gå tillbaka hela vägen igen. Jag vet inte ens vilken dörr du pratar om. Ja, vad är du så långt bak? Du vet inte ens vilken dörr det är. Nej, jag dog igen. Jag är fortfarande vid första checkpointen. Jag antar att den dörren du pratar om är efter andra checkpointen. Ja. Åh nej, ens fjärde! Och så fick jag den inte. Vet du hur livet är orättvist, eller? Okej, jag måste ta en power-up här. För jag kan... Och så gjorde jag exakt samma sak som förr! Det är lugnt. Jag har min power-up nu, så jag kanske kan leva. Jag har inte kommit någonstans. Jag får ingen power-up och jag har inga kläder på mig. Alltså, Luigi har inga kläder på mig. Mm, här var man ju tvungen att ha... Ja, här är nyckel. Men va? Vadå fick du nyckel? Fast jag har inte hittat din checkpoint. Vart är du? Vart är du? Ja, här är din checkpoint. Vart är den här dörren du pratar om? Du får gärna berätta alltså, om du känner för det. Ja, alltså, jag... Vet du fan vart du är någonstans. Men jag är vid målet och jag dog. Så du har hittat dörren till en bonuslevel. Jaha, men jag letar ju efter målet. Målet är extremt långt ifrån och du borde aldrig någonsin kunna hitta det. Hur hittar du inte den checkpointen men du är ändå före mig? Jag har checkpointen men jag har inte hittat dörren. Det är där. Jaha. Jag dog också innan målet. Jag dog precis där du dog. Åh, oh, fy fan. Okay, nu är vi båda här. Vänta, jag är Mario. Jag trodde jag var... Jag glömde bort vem jag var. Ni jävla försprång. Nu ska jag utnyttja den till fullo. Ja, men eller så kan du stressa dig för mycket och dö. Jag dog! Jag stressade för mycket. Alltså, fy fan. Som en vis man en gång sa. Sakta men säkert vinner racet. Det, alltså det är nog ingen sagt det. Ja, då, alltså du skojar med mig på en pinne alltså. Livet på en pinne alltså. Okej, okay, men nu ska jag ta det lugnt bara för det. Nej, det här dör man ju. Nej, det gjorde man. Jag dog igen. Jag dog. Det är skitbra, Var det här du dog eller? Nej, jag dog. Ja, förut dog jag typ där, men... Varför hoppar jag? Alltså, jag har glömt bort att banan ens existerar. Jag dog här. Wow, okej. Okay. Jag tycker att du ska ta nyckeln. Let's go! Men vad är det för dörr? Jag såg aldrig den dörren. Den var längst till vänster, längst ner. Jaha. Vi börjar ju längst upp till vänster. Jaha. Den var längst till vänster, längst ner. Så du hade säkert kunnat komma till mål direkt med den dörren. Men ska ja, fast jag såg ingen dörr vid målet, men kanske. Alltså, den här kanske kunde vara så här riktigt högt upp så man bara föll ner. Mm. Jo. Eller så var det bara lite coins. Okej, men det verkar vara final av det liksom tionde draken nu. Eftersom det är lika och det kommer bli över 20. Mm, jo, sign. LOL 4, det låter som en bra finalbana. Ja, du, säg det till dig själv. Det här känns inte som en bra finalbana. Ja, du kan fan. Åh, jag lever. Jag vet inte hur fan jag lever du? Och hur kan du inte ha dött? Eller de är ungefär samma fråga faktiskt. Hej då. Precis. Emellan motståndare dör framför ögonen. Ja, det är, du önskar alltid att du såg det med, va?
Va, hur fan dör jag inte? Okej. Okay. Jag lever. Nej, men jag kommer ju... Vi behöver ett par nycklar. Alltså den här banan, som sagt, den ser väldigt bra ut. Extremt bra för så här nybörjare och sånt. Ja, jag förlorade min power. Nice. Det var rätt åt dig. Oh my god. Alltså, här måste man ju skrullhoppa såklart. Jag hoppas du har jättelågt med power. Alltså. Jag har typ 4 bossar jag måste döda, så du har ödor. Alltså, jag är så stressad. Åh, jag är så stressad. Jag måste lugna ner mig. Zen Marcus. Jag dog, det är lugnt. Är du här igen? Ja. Ta inte min marsch! Nej, no, men ta inte min marsch! Jag tycker att du kan ta skada. Ja, jag tog skada. Nej, och så dog jag! Det är bra. Jag tog skada och dog, det var inte... Alltså... Man landade ju bara... Va? Jag hade för mycket momentum, så jag bara flög av när jag landade. Ofta. Vad är det som händer här borta då? Varför en hund som studsar? Nej, nu kommer ju du klar. Fast bossarna borde ha resettats va för en pipe. Ja. Ja. Snälla, ge mig någonting. Ja. Okej, okay, jag får bara ta skada. Wow! Oh my god, de här kommer ju för fan döda skiten ur mig. Det är bra. Det är för mycket. Nej, bossar. Jag dör! Jag kommer aldrig överleva detta. Jag glömde bort att man kan spinhoppa på hundarna. Jag glömde helt bort det. Ja, oh, det är bra. Det är bra, men jag kommer dö. Men nu är ju jag... Nej, vadå dö? Du har ju mushrooms. Ja, oh, men de kommer ju inte jätteofta, de där jävla skitgrejerna. Nej, men det är ett problem. Okej, okay, du får gärna ta lång... Nej, en är död. 2 är döda! Okej, okay. Okay, nu ska jag komma ihåg att jag kan spinna. Let's go! Nu jävlar! Nu jävlar kommer skiten här, alltså. Är det bara en kvar? Nej, okej, det är en kvar. Alltså, vad fan, varför har de så lite HP? Let's go! Alla bara dör! Jag har så mycket nycklar, vet. Alltså, vi fan. Jag har så mycket nycklar. Åh, hejdå! Just det, var en checkpoint. Nej! Du får gärna faila. Jag vill gärna inte faila, hallå? Men jag måste ju vidare igen. Fan. Har du talat om att liksom failar man så är man en grym honung liksom? Det, jag tror inte det är så faktiskt. Ja, man måste damage boosta här. Okej. Okay. Skojar du mig? Nej. Jag blev blockad. Måste man bli liten? Ja, man det? Måste bli liten antar jag. Ja, jag är körd. Det var ett kaisoblock där. Vadå, jag lyckades inte... komma hela vägen till målet och så var det ett kaisoblock som blockerar hela vägen. Men skulle man hoppa upp där? Där du hoppar upp? Ingen aning om jag ska vara det. Jag tror säkert man ska åt det här hållet. Mm, det lät lite suspekt. Du har hittat rätt håll. Va? Nej, du kom bara ner hit igen. Ja. Ja, jag måste ju ta damage för att ta mig in här igen. Här uppe då? Nej. Ja, det finns ju inget håll att ta. Jag hittade en flower. Gör du? Nej, vad är det här? Målet? Fy nej, fan! Ja, där är du. Fy fan! Men det där var gömt för den där... så jag dog av ett kaisoblock vid gapet där. Ja, och sen var det ett block ovanför. Ja, så var det block ovanför. Ja, det såg ju. Som jag bara råkade hitta. Så att jag var ju tvungen att dö en gång för att ens hitta vägen till det andra ogömda block. Alltså, men det var final och jag vann. Det var typ din rakaste linje någonsin. Ja, jag skulle vilja tacka den linjen för att den är så jävla rak. Så att den ser så perfekt ut. Fan vad det var så här liksom. Pang, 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 pang. Liksom. Upp, ner, upp, ner. Ja, men det var perfekt utspelat. Spridda. Det är precis början, mitten och sen i slutet. Exakt. Ja. Ja, okej. Tack så mycket till alla som har kollat. Glöm inte tumme upp och prenumerera. Om ni vill se mer Mario Maker så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då. Hej då, just det. Hej då.